roligt. Huvudlag? Mm. Vad tror du det? Oj. En huvudlag? Hur menar du då? Ja, jag undrar vad en huvudlag är. Huvudlag. En huvudlag. Mm. Huvudlag. Vad skulle huvudlag kunna vara? Det kanske är någon form av... Ja, det låter som att det inte har någonting med juridik att göra. Ja. Oh.